proletären, proletären. KFMLRs proletären är en tidning för arbetarklassen. Den manar till kamp mot förtrycket och reser vårt röda baner. Proletären, proletären, i klasskampen är den ditt vapen. Ett hot mot den härskande klassen, byråkrater och kapitalister, parasiter som lever på oss. Proletären, proletären, i klasskampen är den ditt vapen. En skola för socialismen ger oss kunskap om arbetarklassens samlade erfarenhet. Proletären, proletären, i klasskampen är den ditt vapen. Kring den ska vi bygga partiet som ska leda vår kamp i en segrande revolution.